Pues se meta. La fecha que él se quime. La fecha que él se quime. Toman drogna. Ja, men vad är vår drömmer då? Vi ser det. Veronica då, ja. När åkte ni ut? 9. Såg ni några snygga killar då? Förutom, nej, jag såg inga snygga. Inga namn, sen sura. Ja. Hur tog ni er dit? Vi kör dem, ja. Hur länge var det då? Marika, tog du någon fika? Låt sitta i så. Nej, vad sa du? Vad drack du till mackorna då? Saft. Var det gott? Var det hallonsaft? Nej. Ja. Nej.